dagens lucka av min julkalender så tänkte jag göra en superrolig grej som jag är så sjukt otroligt mega super exalterad för. Det är helt sjukt. Jag har nämligen tagit fram en gammal dator. Och på den här datorn så finns det bilder från när jag var typ 2 år till typ 8 år. Och jag ska försöka hitta juliga bilder. Och sen ska vi helt enkelt se min reaktion på dem. Jag tycker det här är jättekul, men jag har ingen aning om vad som finns på den här datorn. Det är helt sjukt. Nu börjar vi kolla på bilder. Här är jag, 2 år gammal. Riktigt taggad på julen här. Det är typ exakt nästan 13 år sedan. Och jag ser typ likadan ut. Det här är taget 2 dagar innan julafton. Och jag ser bara jätteläskig ut. Och jag är likadan fortfarande. Här är jag den 16 december 2003. Otroligt taggad brud. Yes! Det här är på dagis! Gud! Oh my god! Jag sitter vid julgranen! Man ser verkligen att jag älskar julen. Nu kommer jultomten! Gud! Oh my god! Han ser så äkta ut. Okej, självaste julafton 2003. 2003 så kom tomten och jag var jätterädd. Jag var mamma! Och tomten bara kom nu, finns några snälla barn här. Jag bara mamma! När du får en present som du inte gillar, men du vill inte visa att du inte gillar den. Ser ni det här paketet? Ser ni mig? Jag är lika stor som freaking-paketet. Nu hoppar vi direkt över 1 år till 2004. Vad händer? Jag är typ rädd för mig själv nu. But those eyelashes though, de var bra. Annars är jag rädd för mig själv. Jag är helt klart rädd för 4-åriga jag. Alltså jag är ju söt, det får man ju ge mig. Men jag vet inte, jag är ju typ mer läskig än söt. Och vet ni vad det sjuka är? Det här är samma rum som när jag var 3 år gammal. Som jag lever i idag. Väggarna är likadana fortfarande! Den som tagit de här bilderna. Jag förstår inte. Okej, om vi inte ska kolla på mitt ansikte som vi gjort nu med alla bilder. Så kolla i bakgrunden. Mitt barn. 4 years and mom. Det borde bli en ny serie. Och det var allt som fanns. Sen finns typ bara babybilder på Henrika. Så vi hoppar rast över till 2005. Det här är jag. Dagen innan julafton. Det här är verkligen definitionen av I'm so excited. Lite söt. Vi kör ett sista år också. 2006. Åh gud, jag kommer ihåg det här. Det känns som det var typ förra julen. Jag hade typ den coolaste klänningen någonsin tycker jag. Och så kom tomten. Och så är typ den här tomten i bakgrunden. Ser ni my dress? Och ser ni mitt ansikte? Jag tycker att jag är snygg. Så ska jular vara. Och med den bilden så tycker jag att vi avslutar denna video. Om ni skulle vilja se fler bilder i allmänhet, typ när jag var liten, så ge den här videon en tumme upp. And let me know. Hoppas den här videon fick er i lite julstämning. Och så ses vi igen övermorgon. När ni ska få ännu mer julstämning. Ja, precis. Hejdå! Och jag hoppas det här fick er i julstämning, för det fick i alla fall mig i julstämning. Klipp bort.